som tillhör riksdagspartierna och extremvänstern, de talar alltid om människors lika värde, om yttrandefrihet och demokratiska rättigheter. Vi ska vara rädda om demokratin, säger de med darr på rösten. Hur falskt och hycklande deras prat är kan vi se här och nu. Vi måste ha polisskydd för att säga vår mening. När folk inte tycker som de, extremvänstern här, då vill de förbjuda folk att yttra sig. Och vi ser de där seriefigurerna där borta som försöker stoppa oss och yttrandefriheten. Det som i alla fall vågar säga sin mening, om till exempel massinvandringen och den muslimska kolonisationen av Sverige, de trakasseras på olika sätt. Vi har ett mediavåld. Vänsterjournalister som försöker skrämma folk till tystnad genom att hänga ut dem i pressen och hoppas att det ska förstöra deras sociala liv och hoppas att några galningar från vänstern ska skada dem fysiskt. Hjälper inte det, då har vi idioter inom vänstern som misshandlar och mördar nationalister. Så stark är vänsterns hat mot yttrandefriheten. Lyssna på dem. Själv så fick jag en bomb inkastad på tomten förra året. Jag blev inte rädd, man skrämmer inte mig. De ska vara rädd för mig istället. Redaktionschefen på tidningen Norra Skåne hängde ut mig i pressen med foto, namn och adress. Och det var så viktigt för chefredaktören att tala om mina politiska åsikter för hässleholmarna, så hon angav det 5 gånger i samma artikel. För 2 veckor sedan så var det någon galning som försökte mörda mig, som anlade en mordbrand i bilen som stod 1 meter ifrån garaget, 2 meter från huset. Det var ett under att huset inte brann ner. Hade inte jag vaknat och larmat brandkåren och sprutat vatten direkt på fasaden, då hade det brunnit ner. Jag hade aldrig vaknat. Och det önskar väl de där personerna där borta. Det är vänsterns syn på yttrandefrihet. De vill ha åsiktsdiktatur. De vill bestämma vad alla ska tycka. Hör på dem. Vi kan till exempel erinra oss vad extremvänstern gjort bara mot nationaldemokraterna. Några sa, Anders Sten var partiledare i början på 90-talet. Båda hans bilar blev uppbrända. Huset klarar sig lyckligtvis. Nationaldemokraternas partiorganisatör Tor Paulsson, han fick sin bil och sin frus bil nedbrända i Dalarna. Nationaldemokraternas partisekreterare blev knivhuggen för några månader sedan i ett mordförsök i Stockholm av vänsterextremister. Deras kamrater. Och jag var partiledare i Nationaldemokraterna åren 2005-2006. Min bil alltså blev uppbränd i en mordbrand för 2 veckor sedan. Detta är extremvänstern och det autonoma syn på yttrandefrihet och demokrati. När det gäller, lyssna nu noga ni där borta, för jag har ett budskap till er. Vänsterynglen där i pajasuniformer. När det gäller mordbranden mot mig. Lyssna, det berör dig också det här. Jag har gått ut med en belöning på 5 000 kronor. Den som avslöjar vem som brände upp min bil.
Vi håller på med en insamling, men den är uppe snart i 10 000 kronor. Och då kommer någon av era kamrater och avslöjar vem som har gjort det. Och mitt budskap till åklagaren blir då att det ska göras en sinnesundersökning. Sådana galningar ska inte sitta i fängelse. De ska sitta på fast anstalt för resten av livet. Sådana galningar ska inte gå lösa. De här fega kräken, de är inga brottslingar och tjuvar, utan det är helt enkelt sinnessjuka personer. Hör på brålet där, vad intelligent det låter. Och så har vi de hycklande och falska politikerna i riksdagspartierna. Till exempel här i kommunen. De tiger som musslor när en nationalist utsätts för våld. De tiger och uttalar ingen avsky för vänstervåldet. Så mycket värt är deras demokratipladder. Om vänstervåldet, våldet från vänstern, inte stoppas, då kommer också de etablerade politikerna att drabbas förr eller senare. Det har historien visat. Och slutligen, vad är det för hemska åsikter vi nationalister har? Som vänstern och etablissemanget är rädda för att min medborgare ska höra. Vad är det de är rädda för? Jag ska tala om det nu. Vad de vill att ni inte ska höra. Vi vill ha ett tryggt svenskt folkhem med våra gamla nordiska värderingar och vår kultur. Vi vill inte ha en muslimsk diktatur med sharia-lagar där hedersmord, könsstympningar, halalslakt och kvinnoförtryck är lagstadgade. Vi vill inte att hela Sverige ska bli ett mångkulturellt Rosengård, Hammarkullen eller Tensta, där rån och bränder och misshandel och mord hör till ordningen för dagen. Vi nationalister vill ha trygghet, lag och ordning och slut på det politiska våldet.